Det går på stigen som går till levet, och vi ska dit och ta oss en dram. Det klirrar muntet ut i vår väska när vi i solen går stigen fram. Du gamle evet, vi är på väg nu. Det var ett tag sen vi såg varann, men vi har med oss just det du gillar, så vi kan festa allt vad vi kan. Evet är den bästa kompisen vi har. Såna gubbar finns det inte många kvar. Och om vi vill nästa någon gång i land, hjälper han oss då så gott han kan. Vi går på stigen som går till livet, och hjärtat sjunger en glädjesång. Vi får väl gå här i några timmar, vi är väl framme i kväll någon gång. Det är skönt att sitta ner och vila sig ett tag. När vi kommer fram till livet blir allt jättebra. Vi går på stigen som går till livet, och han ska få sig en riktig sur. Vi är på väg nu, du gamle evet. Snart ska vi festa i skogens djur. Sitta ner och vila sig ett tag. När vi kommit fram till livet blir allt jättebra. Vi går på stigen som går till livet, och vi ska dit och ta oss en dram. Det klirrar muntet ut i vår väska när vi i solen går stigen fram. När vi i solen går stigen fram. Ja, en viss likformighet i klädsel är ju alltid välgörande när det gäller dansorkestrar i Sverige, och man kan ju verkligen undra vad det är för en orkester som kan vara stilbildare till Mats Stefans med Lailas. Kan man, det var någon som sa flamingokvintetten, är det så? Bosse? Ja. Ja, inte riktigt va. Som är stilbildare till oss, vi är färdig. Jag vet inte vad vi ska våga, var vi ska hamna någonstans, men Lisebergskvintetten. Färgerna kom ju, föddes ju från Lisebergs färger, de hemskade. Men, eller sådana som man stryker under text med, eller stryker över text med de här blåa. De här. Det var egentligen du, Stefan, som kom med idén att ni skulle spela revy, och så skulle ni spela för folk och dansa. Och så. Ja. Hur går det till en kväll? Berätta. Ja, det går ju till så att man kommer till Liseberg och så går man gratis in, det ingår i teaterbiljetten. Och så går man upp och så ser man då en revy som är fylld av skratt. Vi bara jobbar på att folk ska skratta och ha roligt. Och sen efter en timme och 10 minuter så går vi ut till en nybyggd fin dansbana i parken alldeles utanför teatern. Och där serveras varmkorv och pilsner och en timmars dansmusik med Mats Stefans med Lailas. Och det är härligt. Och en fantastisk succé blev det, va? Det hade du inte trott, va? Nej. Att hamna det var på Svensktopp. Ingen som trodde egentligen. Svensktoppen. Ja. Ett halvt år. Ja. Det är fint. Det är fint. Det är fint. Men du, den här Evert. Vem är han? Det vet inte jag. Mats vet det. Det är en gubbe som bor i Tidaholmstrakten. Han bor på servicehus nu. Men han liksom har funnits i alla tider. Och det är ju textförfattaren och musikskaparen av detta är ju Eddie Medusa. Han har ju bott ett tag i Tidaholm och lärde känna den här gubben. Alltså, han finns på riktigt alltså. Jajamän, men du, avslöja nu en sak här.
i er revy så har du ändrat slutet. Ja, jag gjorde om slutet bara för att jag gjorde en insats åt IOGT där att det skulle bli slut på supandet alltså. Efter 24 veckor på Svensktoppen så... Så då gjorde jag ett slut som går så här istället att... Vi gick på stigen som går till Evert. Vi skulle dit och ta oss ett rus. Det gick åt helskotta alltihopa. Han hade flyttat till servicehus. Så fick du slut på det där sättet. Ja, Laila Westersund. Trummis, att du joddlar och visslar och sånt, det visste jag. Det här är en gammal grej som du har hållit på med länge. Ja, jag har fuskat lite grann, ja. Jag började som liten flicka tillsammans med min pappa. Hej pappa! Jo, och... Så var det då Stefan som visste att jag pickade lite grann. En konnässör, eller en som är invigd, han ser ju att jag inte kan spela riktigt, va? Men jag håller bara farta och så är jag glad. Och så att, ja, det är inte så märkligt. Det var ett bra driv, för att det egentligen bygger hela idén på dansorkestern att just Laila spelar trummor. För hade hon inte gjort det så hade vi inte haft någon orkester, det är den saken klar. Men jag har ju sett Laila sitta in för föreställningar på Hagges revy på Lisebergsteatern till exempel. Och jamma med husbandet. Och en sån glad människa, alltså, hon strålar ju av, det är så mycket, ja, det är som det bara sprutar. Jag läste någonstans, Laila, att du var lite orolig för arbete i framtiden, så det behöver ju inte ha nu då. Nej då, jag har aldrig haft bekymmer med det, Ragnar. För att, jag har alltid haft mera erbjudanden än vad jag kunnat ta till mig, så att säga. Men det är ju så att kvinnor i medelåldern... de har inte lätt att få jobb. Det ska ju vara unga flickor med tuttar som står rätt ut. Och, det håller du. Men jag har haft tur här i livet, förstår du. Jag har väldigt mycket arbete. Och har haft precis hela tiden. Du blev inte komiker. Du var en. När du föddes har du sagt någon gång. Ja, jag vet inte. Jag tror mamma och pappa hade väldigt roligt när de gjorde mig. Hej pappa! Vad är framgångsreceptet för 2000-talet och revyer, Mats? Ja, jag tror alltså att det är väldigt viktigt att man är mån om sin publik och att man håller en tradition när det gäller revy. Att det ska vara sketcher, monologer, sånger och dans och den här gamla traditionsfyllda blandningen. För det gäller att utbilda en publik till att tycka om revy. Och då måste det finnas en revy som går med jämna mellanrum. Så som vi har startat på Liseberg, så som jag gör i Skara och så vidare. Jag tror att det är väldigt viktigt. För att man måste lära sig att tycka om sorten. För humorn finns ju överallt ute, de här historierna som vi berättar, lite småfräckt ska det vara och sådär. Det finns ju på arbetsplatser överallt. Och här kan man nog få den i koncentrerad form. Så att jag tror att det gäller bara att vara mån om att behålla det gamla fina stuket. Och en sån här framgång som ni har haft med Evert här, den kommer naturligtvis att få fortsättning. Säkert. I sommar? Ja. Ja. Vi har ju spelat in en CD-skiva med ytterligare material som nu ska testas för Svensktoppen. Nu ska vi avslöja en liten grej här. Att vi kommer faktiskt att i detta program presentera en försmak av vad detta vill säga. Det är ju faktiskt så att, Bo, du har skaffat en EPA-traktor. Ja, det är riktigt. Du har trimmat den ganska rejält. Ja, den är ju över 40. Jag vill inte avslöja hur fort det går. Det kommer, nej, i texten sen. Kommer senare i detta, ja, program. Nu ska vi ge oss iväg till Anja. Hon står i ett kök och bakar. Vad tror ni hon blandar i limpan? Så det vet ingen. Jag tror att... Solrosfrö. Ja, solrosfrö har du nog. Vi får lite förslag här. Sirap gärna. Ge oss svaret nu, Anja.